Hej och välkommen till min kanal. Jag heter Jon och i den här videon ger jag mig hän åt 2022 hösten pass 1 DTK. Men först några ord om min utrustning när det gäller DTK. Jag har såklart min vanliga penna, men jag har också en tunnare penna 0,3 mm som jag bara använder när jag har besvärliga kartuppgifter. Jag har ett par överstrykningspennor, det som kallas för neonpennor. Jag använder dem väldigt sparsamt, men kanske när det är kartor. Jag har flera linjaler. En aluminiumlinjal som man inte då såklart kan se genom. Den är väldigt bra för precisionsmätningar. Jag har också en helt genomskinlig plastlinjal numera. En gammal sliten linjal. Men som är väldigt bra när jag ska göra kartmätningar, när jag ska då mäta areor. Jag har också en bra plastlinjal som inte tar in reflexer ifrån taklamporna. Så det är ganska mycket prylar som jag har genomtänkt där för DTK. Uppgiftsgrupp 29-32. Det är fyra frågor. Det gäller försäljning av livsmedel och drycker. Den här typen av uppgifter som jag kallar för massiva tabeller, det är en vansinnig massa siffror och man ska bara använda några av dem. Här har vi en tabell då, vi har ett antal varugrupper här borta. De har ett försäljningsvärde och ska vi notera att det är per capita, alltså per person. Det är löpande priser. Och det är 6 stycken år. Och därunder har vi ett cirkeldiagram. Det är vad som skedde i Sverige år 07. Hur försäljningen fördelade sig då på en väldig massa olika kategorier. Uppgift 29. Hur stor andel, det är en andel här då, det är procent och någonting sånt där, av försäljningsvärde av livsmedel och drycker år 07. Det utgjordes av vin inklusive cider. Jag markerar då här att det gäller år 07. Det såldes totalt livsmedel och drycker för 21 000 kronor är det väl då per capita. Av det gick till vin inklusive cider här nere 1512. Frågan gäller då hur stor procentandel som 1512 är. Jag återupprepar de här siffrorna här. I verkligheten på ett prov så räknar jag direkt i tabellerna. Det var 1512 kronor per capita som gick då till vin och cider. Och det relaterar jag då till 21 221 som var den totala livsmedelsförbrukningen, försäljningsvärdet per person. Då tycker jag vi ser här att om vi tänker oss att det vore 10%, ja då skulle det vara 2122. Då blir det väl 7%, 7 gånger 2, det blir ju 14. Så det här måste väl vara ungefär 7% då. Jag sneglar ju då på svarsalternativen här. Det kan inte vara 4%, det kan absolut inte vara 10%. Vad har vi kvar? B-Bertil, 7%. Uppgift 30. Vilket år var skillnaden i försäljningsvärde mellan varugrupperna alkoholfria drycker och alkoholhaltiga drycker som störst respektive minst? Och då börjar med det som är störst. Det tycks vara år 00 eller år 03. Det är de svarsalternativen vi har.
Jag ringar in här då år 00 och 03. Och jag sätter ett märke här nere så jag inte slarvar bort det hela. När är då skillnaden som störst mellan alkoholfria alternativ och alkoholhaltiga drycker? Ja, år 00 är skillnaden mellan 1400 och 2700 och så lite till. Det är drygt 1300. Jag skriver upp här att det är plus 1300 och så lite mer faktiskt. Här, jag ringar nu in, står det 1593 att jämföra med 3095. Ja, den skillnaden är i alla fall 1400, lite mer än så. Så det är alltså år 03 som vi har den största skillnaden. Och jag prickar nu under det som mina svarsalternativ. Sen har vi då år 05 och 06 som svarsalternativen för den minsta skillnaden. Och jag markerar här 05 och 06. Och jag sätter kryss så jag inte slarvar bort det hela. Var var skillnaden som minst? 1598 mot 2873. Då är skillnaden lite mer än 1200, ja, närmare 1300. Jag skriver 13 så jag kommer ihåg det. 06, då har vi 1700 alkoholfria drycker och 2953 alkohol. Ja, den skillnaden är väl ungefär 1240. Så det är den minsta skillnaden jag har där. Alltså 06. Och mitt svar blir då D, David. Uppgift 31. Vilket svarsförslag anger varugrupper som tillsammans utgjorde närmare hälften av försäljningsvärdet av livsmedel och drycker år 07. 07 där. Närmare hälften, det betyder att det är lite mindre än hälften. Det är så där 45-49% någonting. Och vi har ett cirkeldiagram som borde kunna svara på frågan. Det handlar ju om försäljningsvärdet, står det här. Och det är år 07. Och det är lite svårt att kunna visa alla uppgifter samtidigt här. Men det första svarsalternativet, det rymde bröd som är 13%, tar vi där uppe. Det är kött som är 15%. Det är mjölk, ost och ägg som vi har där, det är 13%. Skriver jag upp de respektive värdena här då så blir det 13% för bröd, 15 för kött, 13 för mjölk, ost och summan av det, det är 41. I nästa alternativ B har vi tagit bort köttet men lagt till frukt och grönsaker. Frukt är där. Det är 6%, grönsaker det är 9%. Alltså kommer alternativ B då att bestå av bröd och spannmål. Det är 13 som det var nyss. Mjölk, ost och ägg det är 13. Frukt det är 6. Grönsaker det är 9. Summan av det här. Det är också 41. 13, 13, 6 och 9. Jag har svarsalternativ C. Kött, fisk, oljor och fetter. Här kommer du till fisk 5%, oljor, fetter 2%. Då får jag här kött är 15. Fisken var 5. Oljor, fetter var 2. Frukt var 6.
Grönsaker var 9. Och detta, säger min huvudräkning, blir 37. Så det sista alternativet då. Där kommer det till sötsaker, läsk och juice. Sötsaker är 9%, läsk och juice det är 6. Återigen, kött det är 15. Frukt är 6. Grönsaker är 9. Sötsaker är 9. Läsk och juice är 6. 15, 15 till, 15 till där, det blir 45. Det som är närmast hälften av de här alternativen, det är alternativ D. Kött, frukt, grönsaker och så vidare här nere. Så jag svarar D, David. Uppgift 32. Hur stort var försäljningsvärdet per capita och månad år 04? Och då får jag tänka på att här står det månad, medan det i andra sammanhang har stått år här. Nå, månad 04 för varugruppen bröd och övriga spannmålsprodukter. Och jag ringar då in här år 04. Bröd och övriga spannmålsprodukter, ja. Det har vi här. Och det är 2439 kronor per capita och då på det här året. Vad innebär det då om jag delar det med 12 månader? Ja, 12, det går ju 24. Två gånger. Och 12 går i 39. Något mer än tre gånger. 203 blir det där. Har man sett? Det finns ett sådant svarsalternativ. 203 kronor precis. Så jag svarar B. Bertil. Uppgiftsgrupp 33-34. Det är luftföroreningar. Och det består av 4 stycken stapeldiagram. Och nu har jag sneglat på frågorna. Och jag vet att det kommer handla om partiklar och bensen. Så jag kan ju titta på de diagrammen lite grann extra här då. Vi har en tidsaxel här nere. Lite lurigt är det att den i ett fall här börjar på år 2000 för partiklar. Och i ett annat fall då för bensen börjar på 1993. Så det får jag vara uppmärksam på. De här staplarna anger väl då mängden partiklar i en svensk medeltätort, står det, i förhållande till miljömålen. Och för partiklar har vi här då en tjock linje som visar miljömålen. Vi ligger alltså under miljömålen, det är väl bra. När det gäller bensin så ligger vi egentligen hela tiden, nära på i alla fall, över miljömålen. Och sorten är mikrogram per kubikmeter. Uppgift 33. Hur stor var den totala mängden partiklar gäller det, i 20 kubikmeter luft år 07? Här har jag partiklar och jag ringar in då 07. Den totala mängden partiklar på 1 kubikmeter, sorten här är mikrogram per kubikmeter. Den är då, säger 15 mikrogram per kubikmeter. Det är alltså 15 mikrogram som jag har per kubikmeter. Men frågan gäller 20 kubikmeter. Det blir då 300 mikrogram. Så mitt svar då, det blir C, Cesar. Uppgift 30. Hur mycket högre än miljömålet? Högre än miljömålet var bensenhalten i luft det år då halten var som högst. Det gäller att titta det året med högst halt och sedan se efter hur mycket högre som det var.
Och högre, det ska mätas med procent till svarsalternativen här. Här har jag stapeldiagrammet för bensen och jag byter till röd penna eftersom jag redan har använt den blåa lite här. Vilket år var halten som högst? Ja, det var 1993. Och då säger mitt ögonmått här att nivån var 4,3 mikrogram. Och miljömålet här nere, det är väl 1,0 mikrogram. Jag skriver upp här igen. Vi läste av 4,3 mikrogram. Miljömålet var 1,0. Då var vi alltså 3,3 mikrogram för högt. Och 3,3 på 1 mikrogram. Det blir ju 330 då, procent. Och vi har ett sådant svarsalternativ. Det är C, 330%. C, Cesar blir svaret. Uppgiftsgrupp 35-37. Det handlar om småländska bruk under stormaktstiden. Jag har förstorat kartan lite här. Jag kollar först att norrpilen står rakt uppåt. Det har jag gjort till en vana att alltid göra. Det är inga konstigheter här, men jag sätter en kråka för att jag har gjort det. Jag tittar också på skalan här nere. Den går från 0 till 50 km. Är det några konstigheter med den? Nej, det tycker jag inte. Kråkan har jag kollat. Här uppe i vänstra hörnet har jag en teckenförklaring. Det finns fyra olika sorters bruk här. Masugn, stångjärnshammarbruk, glasbruk och pappersbruk. Uppgift 35. Hur långt var det mellan det ostligaste belägna stångjärnshammarbruket och det västligaste belägna pappersbruket? Alltså ostligt stångjärnshammarbruk och västligt pappersbruk. Stångjärnshammarbruk, ostligt, det har jag här i Tovehult. Ett västligt pappersbruk, karttecknet ska ju vara det här, rutertecknet. Det västligaste jag hittar, det ligger här, heter det Sken eller Skien. Det är det västligaste pappersbruket. Jag lägger min millimeterlinjal här. Och jag mäter det här till 116 mm. Jag kollar också här att 50 km svarar mot 29 mm. Man kan mäta på många olika sätt, men nu blev det så att jag mätte millimeter med min fina linjal. Och de här måtten i millimeter, det är som utskriften ser ut från min skrivare. Det kan vara andra skrivare som andra har. Jag har alltså då att 50 km, det motsvarar 29 mm på kartan. Jag har 116 mm som jag mätte. Och 4 gånger 30 blir ju då 120. Så jag tycker att 116, det är precis 4 gånger mer än vad 29 är. Så det låter som 200 km då. Och det får bli mitt svar. C, Cesar, 200. Uppgift 36. Lokalisera en punkt då. Den punkt som ligger mitt emellan Jönköping och Vimmerby. Och jag har nu blå penna, den röda jag redan använt på kartan. Och så har jag hittat den här mittpunkten då. Och då finns det ett bruk som ligger 90 km söder om denna punkt. Då har jag lagt min linjal här och förbundit de här två orterna. Jönköping och Vimmerby. Den punkten vi var ute efter, jag mätte med min linjal så gott jag kunde. Och jag fick den här då till att ligga här, rakt norr om Eksjö. Det gällde nu att dra en linje rakt söderut ifrån den här krysspunkten jag har.
Och jag gjorde då så att jag mätte avståndet bort till marginalen till kartan. Jag mätte också upp avståndet här nere. Jag fick det att gå till ungefär då 74 mm var det här. Så jag då drog ett sånt här streck då. Jag går genom Å i Kårestad, passerar här alldeles vänster om Åryd för mig. Så blev det min mätning. Vi ska 90 km rakt söderut. Och jag kommer ihåg då från nyss att 50 km svarar mot 29 mm på kartan. Och det är alltså min karta, mitt papper. 29 mm, det svarar mot 50 km. Jag kan ta i huvudet här att i så fall säger 100 km, 58 mm och 90 km är 10% mindre. Det är då 52 mm. 52 mm, det sätter jag på den här tunna linjen nyss har dragit och jag hamnar precis här då vid Karestad. Det är ganska delikata mätningar här. Det finns ju väldigt gott om bruk här i närheten. Men jag hamnar då på Karestad som har det här rutertecknet. Och ett sånt tecken, det svarar mot ett pappersbruk. Och därför hamnar jag då på att vi var på ett pappersbruk, Karestad 36D, David. Uppgift 37. Vilken av följande orter hade det längsta avståndet till närmsta glasbruk? Det är Jönköping, Eksjö, Vimmerby och Västervik. Och det här är ett av de få tillfällen när man kan ha glädje, tycker jag, av en översträckningspenna. Jönköping, Eksjö, Vimmerby, Västervik. Nu ska jag så hitta en ort som har det längsta avståndet till det närmaste glasbruket. Först gäller det att hitta glasbruken. Här är ett glasbruk, Germundslycke, om det heter så. Midingsbråte, Trestenshult. Men jag ska hitta glasbruk som ligger närmast någon av de här orterna. Men jag hittar inga fler glasbruk. Då tar jag min gröna penna. Och hur långt är avstånd till närmaste glasbruk? För Jönköping är det 84 mm till Trestenshult. 84 skriver jag där. Eksjö har 78 mm till Trestenshult. Så Jönköping har ett längre avstånd till sitt närmaste glasbruk än vad Eksjö har. Vimmerby har bara 73 mm till Järmundslycke. Så det har ju inte alls det längsta avståndet till sitt närmsta glasbruk. Västervik har 81 mm till Järmundslycke. Det här innebär att Jönköping har 84 mm till sitt närmsta glasbruk. För att upprepa då så hade Jönköping 84 mm. Och det var det längsta som någon hade till sitt närmaste glasbruk. Det är en komplicerad fråga det här. Längst avstånd till närmaste glasbruk, men det blir Jönköping med 84 mm på min pappersutskrift. Så mitt svar då det blir A, Jönköping. Uppgiftsgrupp 38-40. Det är sjukskrivningar inom olika yrkesgrupper. Och det är två stycken diagram vi har. Överst är det kvinnor med en tidsserie som går från 02 till 010. Och till höger så ser vi då en förklaring till vad de olika kurvorna står för. Det är olika typer av arbeten. Och därunder har vi ett väldigt snarlikt diagram för män. Det är samma tidsserie och det är samma skala på y-axeln. Uppgift 38. Hur stor var skillnaden år 02 mellan yrkesgrupper med störst respektive minst antal
sjukskrivningsdagar per anställd man. Det är år 02. Det är störst och minst antal sjukskrivningsdagar per man då. Svarsalternativen är ganska tättliggande, 13, 15, 17 och 19. Här har jag då diagrammet för män. Jag ringar in 02. Största antalet sjukskrivningsdagar har vi här uppe. Det är väl för övrigt då ledningsarbete. Det minsta har vi i det här sträckade här nere. Och det är militärt arbete. Tar mitt ögonmått så var det väl 19 här uppe. Och här nere tycker jag att det är 3,5 eller möjligen mot 4. 4 är närmast tror jag. Alltså största antal var 19. Minst var 4. Differensen då det är 15. Och det blir svarsalternativ B, Bertil. Nu kommer uppgift 39. Studera antalet sjukskrivningsdagar per anställd kvinna respektive man i den här gruppen som heter service, omsorg, försäljning år 07. Hur många var sjukskrivningsdagarna per kvinna då jämfört med man? Och svaren det är något så här förhållande, dubbelt så många eller någonting sådant. Jag tittar då först på den här teckenförklaringen. Vi är ute efter de här prickade linjerna. Service, omsorg och försäljning. Så jag nu är då inne i kvinnodiagrammet här. Det är 07 jag ringar in här. Det är den här prickade linjen som har service, omsorg och så vidare. Så kvinnorna hade 15 dagar sjukskrivning. Jag går till diagrammet för män. År 07 här har jag det. Den prickade linjen som jag ska leta efter. Lite svår att hitta men den ligger då här. Och då säger mitt ögonmått här att det är lite mer än hälften mellan 5 och 10. Det är snarare 8, möjligen kanske 7,5. Jag säger 8. Kvinnorna var alltså 15, männen var 8 eller sa jag 7,5. Kvinnorna är i alla fall dubbelt så många som männen. Vi har ett sådant alternativ här, 39a, dubbelt så många. Uppgift 40. Identifiera ditt år då de ersatta sjukskrivningsdagarna per kvinna. Kvinna i gruppen hantverksarbete inom byggverksamhet och tillverkning när det förändrades som mest i antal jämfört med året innan. Hur stor var den förändringen procentuellt sett? 15, 20, 25 och 30. Och vi är ute efter den här kurvan. Sträckad med långa och korta omväxlande. Här har jag då det diagrammet för kvinnor och den kurva vi är ute efter, det är den här. Och när görs då den största förändringen? Ja, det är ju där kurvan lutar som mest. Och den lutar som mest här, mellan det året och det året. Och jag flyttar mig då lite neråt här och säger att det är mellan år 04 och år 05. Och jag mäter för att vara riktigt säker att den här knycken är på 56 mm nivån uppåt och år 05 är 43 mm. Men det är alltså på mitt papper. Mina värden är alltså då 56 och 43 mm. Skillnaden däremellan, delta, är lika med 13. Vad är då 13 i förhållande till 56?
Ja, 4 gånger 13. Det är 52. Och 5 gånger 13. Det är 65. Det känns inte riktigt bra. Det är lite för långt mellan alternativen B och C tycker jag. Jag mäter om och säger att 43 här kanske kan tolkas som 42. I så fall är diskrepansen här delta 14. Och det är ju precis då en fjärdedel av 56. Då känns det bättre och då så slår jag till då på alternativ C, 25%. Ja. Tack för att du tittade så här långt. Jag tycker att det här var ett DTK som hade sina utmaningar faktiskt. Uppgiften om glasbruken och så såg ju väldigt enkel ut, men det var ju logiskt krångligt. Längst avstånd till närmaste glasbruk. Och på den sista uppgiften 40 blev jag tvungen att mäta om för att bli säker på mitt svar. Tack ska du för att du tittade hit. Tack igen, hej då!